digra kväll. Vi ska börja vårt farväl och salut till dessa 10 fina ungdomar ute i det hårda, verkliga livet. Mitt namn är Daniel. Det här är Henrik. Och vi är Toastmaster på kvällen. Så kommer hålla ordning och reda på tidsschema och när vissa saker kommer hända och så. Och vi tänkte börja med några enkla regler för lokalen. Inget stående.